inne och de som är ute. Och det är kanske det vi ska prata om idag. För att ja, alla vi som är i det här rummet, vi har kanske alltid känt oss, okej, vi är panka, vi är maktlösa, det är ingen som lyssnar på oss, alla lyssnar bara på kapitalisterna. Men vi är i alla fall coolast. Vi har de unga, vi har framtiden. Men så är det inte. På 20 år så har det helt skiftat. Och nu är den unga högern konservativ. Ja. Så att vi har en otroligt bra panel som ska snacka om det. Jag ska inte prata så mycket. Jag ska bara säga att vi som arrangerar det här samtalet och några andra här på forumet är tidningen Flamman. Och ni får hemskt gärna prenumerera. Det är nummer ett. Nummer två, ni får hemskt gärna komma på efterfesten. Den är inte coolast just nu, men den den är bra nog, tror jag. Så att, hör av er till Flamman där nere så, ja. Så är ni alla välkomna dit. Nu ska jag lämna över till Max V. Karlsson som tar över det här samtalet och ska leda det med varm hand. Varsågod, Max. Toppen. Tack. Då ska vi se. Visst hörs jag ut? Ja, bra. Bra, bra. Det är lyxiga arbetsdagar för mig, såna här, där man får applåder på jobbet. Alla borde få applåder på jobbet hela tiden, men det är väldigt kul i alla fall. Jag heter Max V. Karlsson, jag är reporter och allmän bråkstak på Dagens ETC. Och jag ska moderera och prata om det här samtalet, jag ska också komma med egna inspel såklart. Innan vi börjar så vill jag bara säga att det kommer inte vara någon allmän mikrofon runt i lokalen frågestund. Men frukta icke, du som vill ställa frågor. Man kan istället ställa dem under hela samtalet. Och jag ser dem direkt då. För att ställa frågor, de nyfikna eller andra. Ja, eller du kan skriva kommentarer också om du vill det. Om du vill släppa läst din inre näthatare även här. Så kan du gå in på menti.com. Det är alltså menti.com. Om man går in på menti.com, då finns det en kod. Jag kommer upprepa den sen också, men den koden är, nu blir det som en kenorad. Nu får jag skriva ner den så, om ni vill ställa frågor. 84 26 19 43. Bingo! Ja, exakt. Det är en sån kenorad. 84 26 19 43. Om man går in på den, då kan man ställa frågor när som helst under hela samtalet. Och de går direkt till min skärm här. Så att om man vill säga någonting till mig eller få oss att reagera på något sätt eller något sånt, då kan man skicka in sina härliga grejer där. Bra. Jag står inte själv på scen, som ni märker. Jag har med mig två andra som ska prata om det här. Först så har jag då Myra Åbäck Örman, skribent, streamer. Också en allmän bråkstake. Absolut. Ja. Mest av allt. Tack. Och Liv Strömqvist, serietecknare och poddare. Varmt välkommen. Ja, ni klarade det rätt bra. Vi kan testa. Vi kommer inte köra jättemycket applåder, men vi testar en gång till. Så vi gör en applåd för Socialistiskt Forum. Kör en rungande applåd. Jättebra, det är toppen. Så där kommer vi göra om vi behöver fixa det. Bra, lite sån nästan scoutkänsla här inne nu. Jag vill starta det här med den första frågan. Och det är rubriken. Hur blev högern coolare än vänstern? Liv! Den lätta, varsågod. Jag vill börja med att säga, understryka verkligen att högern inte är coolare än vänstern. Högern är fruktansvärt töntig. Och jag förstår inte riktigt varför det har blivit så här. Men samtidigt så, det vi utgår från här är det här med att unga har röstat i väldigt hög utsträckning på SD, Moderaterna. Det finns en högerdominans på alla plattformar. Nej, men jag vet inte, det är liksom som om jag bara ska säga den självklara saken, så är det ju liksom att vår värld de senaste liksom 10-15 åren har genomgått liksom
eller 10 åren kanske, en av de typ nästan största så här kulturella revolutionerna som är sociala medier, internet, hela det här. Som liksom totalt har så här ritat om landskapet på ett sätt som vi, tror jag, inte fattar vidden av. Att det är en sån enorm förändring som vi inte ser, liksom har sett konsekvenserna av riktigt än som vi lever i. Där allting händer väldigt snabbt, där det är så här... En av de grejerna är liksom att alla sätt att vara social på, alla sätt att interagera så här, sker på ett ganska litet fåtal sidor nu för tiden på internet. Där förs alla politiska diskussioner. De här sidorna ägs av gigantiska företag i Silicon Valley. De är reklamfinansierade. De vill ha interaktion så att saker som har ett väldigt känsloengagerande innehåll liksom lyfts upp av en algoritm. Så att liksom, och barn idag, ungdomar idag växer upp 100% på nätet, och det är så här de får alla sina liksom... Och men frågan är då så här, varför gynnar det högern? Det är liksom en fråga man verkligen kan ställa sig. Och jag tror att det finns jättemånga svar på det. För det är ju så att högern är extremt dominerande. Alltså på Twitter till exempel. Nu är inte jag på Twitter själv. Men, lucky you! Ja, precis, exakt. Men jag tänker också en sån sak som... Plattformen Instagram till exempel, bara det att man möts och är väldigt mycket på en plattform som är i grunden kommersiell. Alltså sättet, alltså det är varifierat att umgås. Det är att det finns reklam där, människor där är sponsrade, ens idoler där, ens förebilder där är reklampelare. Så kapitalet, konsumtionen, marknaden har letat sig in i det mest intima som är liksom... influencers som jag kan jämföra, eller jag jämför med liksom, typ som förr i tiden var kanske det typ av relationer man hade till sin kompis stora syster, att man ville vara med sin kompis stora syster och titta när hon sminkade sig eller se vilka fina kläder hon hade eller vet vilka såhär. Plattor de hade. den grejen är nu, den stora systern är nu liksom på nätet och typ säljer saker till en istället liksom. Och så att väldigt så här sköra, intima ställen, där är det nu pengar. Liksom. Och det tror jag påverkar väldigt mycket bara hur man ser på alltså marknaden, att det finns här få, alltså man ska prata varför inte vänster, för vi är, eller jag är, mot kapitalism. Men liksom var kan man vara mot kapitalism? Var kan man föreställa sig en värld utanför kapitalismen, bortom kapitalismen, när allting sker på ett ställe där de här sakerna styr. Så det tror jag är en faktor. Men det finns jättemånga fler. Men jag lämnar över. Nej, men jag håller med dig till 100%. Men jag tror inte heller att vi ska bortse från att den här idén om att kommodifiera och göra allting mycket mer individfokuserat. För det är det också. Att istället för att man är i ett sammanhang, man är en del av en studiecirkel eller en annan typ av grupp, Så följer man en person, man följer en influencer och blir liksom en del av communityn runt en person. Och jag tänker att den här typen av individfokus är ju också någonting som går väldigt mycket hand i hand med den nyliberala utvecklingen. Alltså ända liksom tillbaka på slutet på 70-talet och hur man har gått mer och mer mot ett samhälle där man är alla individer och alla är framförallt kunder. Så att du är inte längre medborgare eller patient eller vad det nu kan vara, utan du är kund på en vårdcentral. Och jag tänker liksom att det här sociala medier funkar väldigt bra med det här individfokuset och det här fokuset på att alla ska förverkliga sig själva genom just kapitalism och genom konsumtion och genom att man ska känna rätt personer, man ska ha rätt kläder eller tala det coolaste språket, snarare än att man är en del av ett större sammanhang. Och jag tror att det leder liksom ganska sömlöst in på det du beskriver. Men också att när man upplever att ingenting går att förändra, då är typ det enda man kan förändra sin inställning till det. Och det passar jättebra hand i hand med liksom, både så här, höger narrativ och sociala medier och sånt där. Men också att så här,
Nej, det kan inte bli bättre. Nej, du måste förvänta dig att din hyra blir dyrare. Din lön blir liksom lägre. Du får ännu pissigare villkor. Det enda du kan förändra är din inställning till det. Och om du då tänker så här, jag är min egen lyckas smed. Då har du åtminstone någonting som går att förändra just för dig. Du tänker åtminstone så här, jag kanske kan göra skillnad just för mig. Eller just i det här lilla liksom, bubblan. Men det är också det där att det sista de inte har är dina känslor. Alltså om man pratar högern och så nu. Så här, de har haft allting annat. De har liksom, menar, på jobbet så är du mer ensam trots att du är med, jobbar med andra. Så här, jag menar, så att, så här, till exempel är det fler och fler byggarbetare som är anställda via Cool Company och Frilansfinans. Trots att de jobbar på samma byggnadsarbetsplats. Och det är liksom ett helt sjukt så här, borgerlig liksom kil in i vad som ska vara en arbetsplatsgemenskap. Nu ska du liksom vara en egen entreprenör även fast du är på samma bygge med samma spik och samma hammare som de andra där. Liksom. Du ska inte se ett enda band mellan dig och någon annan människa i närhet. Liksom. Då är det sista som finns kvar, känslorna. Att du ska älska det här. Du ska älska att få vara en gigslav. Du ska älska att få flippa burgare. Och du måste också identifiera dig med ditt jobb. Så här, jag identifierar mig absolut inte med mitt jobb. Jag är det jag gör efter jobbet. Jag är det jag gör annars när jag får göra kul grejer och det jag vill göra. Men så pass mycket av det nu är så att du ska vara ditt jobb. Du ska helt och hållet identifiera dig med det och med du liksom, det du kör ut. Och då passar det också väldigt bra med det här känsloflödet eller liksom never ending algoritm. Varför skulle jag gå tillbaka till ett så här pissigt liv när jag har ett TikTok-flöde av roliga och unika grejer varenda gång? Så allting är bättre där. Allting är liksom roligare, snyggare, coolare, rikare, smartare, så här personer som säger coola grejer. Varför skulle jag bry mig om det? Liksom? Varför skulle jag släppa ner telefonen för det? Liksom? Mm. Ja, jag tror också liksom så här en grej, eller så man funderar på den här frågan, så här, varför blev inte internet och sociala medier dominerade av ett vänsternarrativ istället? Liksom? För det hade ju faktiskt lika gärna kunnat bli, för alla har ju så här. Och jag menar, det finns ju, jag har faktiskt sett så här vänster-TikTok. Ja, det finns ju. Men, och jag tror faktiskt att det kommer att komma, alltså nu när den här nya regeringen har fått makten, så känns det ju som att så här, det kommer att växa en opposition mot dem, och det kanske kommer att ena vänster med och så. Men suget finns där. Alltså, suget finns absolut, verkligen där. Exakt, precis. Men sen så tror jag att, eller någonting som kanske vänstern, när vi pratar om att varför vänstern inte är cool, eller varför inte har vänstern varit cool nu de senaste åren, liksom, eller det vi pratar om det här liksom, skiftet, att en sak med det tror jag är att liksom när jag tror att vi blev så jävla chockade av den här liksom enorma så här, vågen från höger som kom och började då backa och bli istället det normala. Eller förstår ni vad jag menar? Liksom att man inte vågar vara så här progressiv och galen och out there och säga liksom väldigt kanske otroligt så här radikala samhällsförändrande idéer och vara liksom så här, utan man liksom, jag tänker bara på en sån sak som debatten om typ fake news eller något sånt där. Att liksom när jag på 90-talet så var det en skitstor grej inom ETC som du jobbar på, höll på, varenda nummer ETC handlade om att DN var fake news typ. Alltså typ att DN är borgarnas röst och gick igen om liksom hur de hade rapporterat om... Vi gjorde fejktidningar till och med. Ja, vi gjorde exakta upplagor, precis, av så här DN som såg ut som DN, men det stod inte C istället. Och på ledarsidan när man öppnade den så stod det bara här käbblar borgarna. Det var liksom det enda som stod. Just det. Och sen så delade man ut den. Precis, och jag kommer ihåg, för jag var precis i den åldern då, liksom att jag tog någon och läste allt det där liksom jättenoga. Så här, de letade också upp så här folk som var lite uthängda på felaktiga grunder på Aftonbladet. Hur Aftonbladet utnyttjade typ så här ensamma så här, kvinnor från arbetarklassen och publicerade bilder på deras bystoperation utan att de ville. Alltså det var mycket så här, allt det där, granska den slaskiga, äckliga journalistiken, granska till exempel hur, det var en jättestor grej inom vänstern, så här, hur högernarrativ hade satts kring Göteborgskravallerna, hur sjukt allt det var, liksom granska hur alla borgerliga tidningar hade liksom, ändrat narrativet kring vad som hände och sådär. Och det har varit det är en stor grej för oss att vi tycker att nyhet är inte neutrala. Men sen så liksom när alt-right kommer och säger vetenskap är inte vetenskap, nyheter är inte nyheter, då är det vi så här, nej, DN är utbildade journalister och nej, men liksom att man blir Hillary Clinton väldigt snabbt. Liksom, så här. Alltså, nej, men förstår jag menar. Nej, men alltså, det blir faktiskt så. Och sen att man är så här, snälla, och så typ när någon liksom säger något grovt rasistiskt eller kränkande eller något grovt sexistiskt, så är man så här, snälla, kan ni liksom hålla lite ton? Jag vill inte att ni använder fula ord. Liksom, du vet, man blir den människan. Man bara, men jag använder fula ord. Jag kränker andra. Alltså det är liksom väldigt så, om, liksom,
om jag tänker liksom, vad är gammal vänsterkultur? Det är att vi är mot etablissemanget. Liksom. Och då blev vi liksom på något sätt så här, jag upplevde att liksom vänster blev liksom inknuffad. Och det kanske inte är vårt fel, utan det är för att man blev så här chockad av den kraften som fanns där ute. Liksom att man bara, okej, shit, nu är alla ni liksom... gravt liksom homofoba rasister som liksom helt plötsligt bara kommer ut och säger alla de här grejerna, och vad ska vi göra då? Och då blir det bara så här, god ton, liksom snälla, alla ska vara snälla och vara mer. Typ, på sikt ja. Blir ingenting lika mycket sämre. Typ. Alltså så här, att man säger så också. Att man är så här, ja, det kanske blir sämre, men lite på sikt. Och det blir lite mindre sämre om vi får styra. Mm. Ingenting blir bättre. Precis, det finns ju liksom inga modiga visioner riktigt. Och det här har ju folk tjatat om i jättemånga år, såklart. Men det finns inga modiga visioner. Jag tänker också det du pratar om, att man blir... att vänstern på något sätt blir etablissemanget, trots att vänstern inte faktiskt är etablissemanget i praktiken. Inte ens på sociala plattformar. För du sa att så här, det finns ju en möjlighet att vänstern hade kunnat dominera sociala plattformar. Jag är ganska säker på att om det hade varit en väldigt stark kapitalistisk kritik mot storbolag och techmonopol på Twitter, så hade de personerna blivit utkastade. Liksom. Men vad som däremot har funnits, tror jag, är att högern, särskilt ytterhögern, är så jävla dåliga på att producera kultur och media. Vilket har gjort att när de försöker göra det så blir det inte så bra. Medan vänstern startar grejer som faktiskt kan få ett mainstream-genomslag och som blir då en del av etablissemanget i någon mån. Så på ett sätt så har det ju skett någon form av nästan brain drain från både kulturvänstern och liksom den fristående nätvänstern, eller vad man kallar det, som liksom har rekryterats in i mainstream media, eller i de börjar jobba på Sveriges Radio eller någonting, och då gör de ju inte längre grejer på nätet. Däremot så är det ingen som vill rekrytera typ Rickard Sörman från Riks för att sätta sig och prata om gubbsaker åt SR riktigt än, peppar peppar. Men så här, jag tror att det finns en reell grej som är så, för jag tänker tillbaka på förra gången som vänster satt i opposition, så fanns det ju jättemycket nätrörelser som startades på Facebook då främst. Det fanns ju Politism som var det som drevs liksom av facken. Sen fanns det Alliansfritt Sverige som var liksom en fristående, bara personer som samlade sig och gjorde coola grejer. Det fanns Interrasist Män som jag kom lite senare, som jag var en del av. Och det fanns en massa sådana här, ett väldigt levande landskap online med folk som gjorde medborgarjournalistik. Som sen, väldigt, väldigt många av dem blev ju sen rekryterade in i den i sossarna eller i Vänsterpartiet eller i någon av de etablerade tidningarna. Så att vi har liksom plockat russinen ur den kakan och lämnade det här frihetliga, lite spretiga och punkiga vänstermiljön på nätet blev ganska tom. Jag saknar hånen jättemycket. Ah. Hån funkar så himla bra som verktyg. Alltså, så här, om typ högerdårar på nätet, de vet exakt vad de ska säga om du blir ledsen, eller exakt vad du ska säga om du är upprörd. Men om du hånar dem, då funkar det jättebra. Så här, jag kommer, när du sa sådana sidor, så här, vita kränkta män var en sån så här, liksom, Facebook-sida också. Hån funkar jättebra för dem i det de ville göra. Jag tycker att så här, näthögen är lite med söndercurlade. De är så jävla vana vid att någon liksom, dels inte får något mothugg överhuvudtaget. Att de är så här, provocerade och de bara säger att de har en vänsteråsikt. Hur vågar du din jävla så här, liksom, triggade bara att man tycker något annorlunda än dem liksom. Men också att aldrig mothugg. Ingenting liksom, allting står oemotsagt i princip. Trots att det räcker med att man säger så här, nej, jag håller inte med, eller nej, du har fel. De bara, hur vågar du? How very dare you? Ja, men de är jätte ömtåliga. Ja. Precis, det känns liksom som att det som kommer hända nu, eller som nästan har hänt nu, är det att de har så adapterat hela den här, så här liksom, lättkränktheten och liksom, goda tonen och så. Och det är där vi kommer in igen. Nej, men jag tror, ja, men sen så är det ju verkligen så här, det har ju varit också en medveten strategi från höger, och de har ju väldigt mycket ekonomiska medel och så. Jag menar, det är ju ett faktum att liksom Svenskt Näringsliv har finansierat liksom så här trollsidor som har liksom spridit ut, eller liksom spridit massa saker som har blivit virala om alltså det är ju en helt total realitet, för att inte tala om SD. Alltså det är ju verkligen ett faktum liksom att det är så. Men också liksom att
högern har så approprierat klassiska vänstermaner i debattstil. Det har ju ett Hanif Bali har ju pratat om det, att han har tagit Saul Alinsky's liksom Rules for Radicals i sin retorik, hur han pratar, att liksom ändra retorik. Eller ett exempel på KD, till exempel, att de har approprierat feminism helt och hållet och har en feministisk, hela tiden en feministisk framtoning. När de då för 10-15 år sedan, minns alla att de vill inte kalla sig feminister och allt varit väldigt uttalat emot. Men det gör också att jag tror vänstern, alltså just sån sak liksom att feminism då inte känns progressivt till exempel. Utan man tänker så här, feminism är Ebba Busch nu för tiden. Liksom, så här. Och alltså, om jag dessutom säger så här, åh, det är så vitt med feminism, liksom, vem är då fienden och sådär. Liksom, och där att man... att det är så intressant att se hur hittar man vägar från den här approprieringen, för de har också så tagit väldigt mycket grejer från vänstern ju. Och, du vill bara inte se girlbosses vinna. Nej, precis, exakt. När hon, ja, eller typ du hatar arbetarklassen om du tycker att man inte ska få köra bil i Gamla stan. Ja, vilket precis, jag tycker var en fantastiskt exempel på det. Skitmånga från arbetarklassen som kör bil till sin lägenhet i Gamla stan. Ja, supervanligt. Men här lyfter vi upp det bra också, för att jag fick en bra fråga i det där. Så här, det är en person som skriver att mycket nu, just nu, kanske går att tolka som att vi pratar om typ Twitter och ledarsidor, kultursidor, lite populärkultur. Så här, men många väljare är ju inte där. Eller så här, jag menar, Twitter är en ankdamm för förlorade själar och folk med självskadebeteende. Men frågan är då liksom, hur har vi förlorat kampen hos gemene man? Och jag tror inte det helt går att separera från det med sociala medier. Och så mest för att där åsikter politiserades först i högre utsträckning förut, det var där man pratade med andra. Vart var det mest då? Jo, men det var på jobbet. Det var på jobbet där man första gången liksom, kanske fick höra om en fråga, tog ställning om någonting i nyheterna eller något sånt där. Det sker i högre grad då på mobilen nu istället. På de liksom, ja, men plattformar. Det behöver inte vara på en kultursida, men det kan vara liksom en högre utsträckning är i sociala medier som du första gången ser så här, ah, det här tycker jag är dåligt, eller det här tycker jag är bra, eller det här är en bra åsikt. Eller, speciellt när vi tittar på de yngre generationerna, givetvis. Ja, som om man tittar på var de får sina nyheter ifrån, så är det en ganska stor utsträckning i sociala medier just. Men så. även äldre. Så här, ja. De jag känner mest som har högst skärmtid, det är liksom, det är jag och mina så här, kollegor och vänner som är 50 plus som har mest liksom skärmtid. Det är så här, halvironiskt att den generationen som sa åt oss att så här, lita absolut inte på främlingar, de är så här är någon som heter Storken skriver något på Facebook, det måste vara sant. Så här, ja. Islamerna vill ta våra extremt online igen. Ja, men precis, men sånt händer verkligen, eller det kan jag liksom, hos en äldre generation, att liksom min mamma kan ha vänner liksom, hon är 70 plus, som liksom helt plötsligt har blivit SD. De har liksom fastnat i en sån loop och vet inte hur man liksom typ tar sig ur dem på Facebook, och sen helt plötsligt så liksom bara träffar man dem och de börjar snacka skit om muslim, och man bara, men du är liksom en gammal hippie liksom, vad är det som har hänt? Alltså, nej, men typ att det kan bli så här, alltså, det är väldigt tragiskt, men kanske också att så här, lite ensamma människor bara sitter där, alltså, så det tror jag är ett jättestort problem bland äldre. Men sen så tror jag också så här, just den här grejen, för att om man tänker efter så här, vad var det, alltså, för man kan tycka lite töntigt så här liksom, att en politisk ideologi ska vara cool för att attrahera folk, men det är ju så ganska ofta att det som, alltså, när Norsi blev intervjuad här innan så frågade de så här, varför fick du med Ung Vänster, och de var så här, om det var feminism liksom, för att jag tror många liksom kan känna igen sig själv att man går med, alltså man börjar få en ideologi för att man typ hör en låt, eller alltså det är liksom sådana grejer som nästan, eller så kollar på en film, eller det är bara någon känd säger något, alltså det tyvärr, eller inte tyvärr, men när man är ung så är det ju inte så här, vad har de för budget liksom, hur alltså, utan det är ju mer så här, vad är det för vibb, är det här en grupp jag vill vara en del av, känns det som någonting kul händer här och så, och där tror jag också liksom faktiskt att vänstern, alltså jag menar, vi lever ju i backlashen vänstern också från det som kallas för the great awakening. Nej, men, alltså typ att allting var så otroligt woke och alla blev så nyfrälsta och var inne i det så fruktansvärt mycket, och sen att man liksom nu bara liksom, var inte det också väldigt kannibalistiskt, och att vi högg varandra i strupen jävligt mycket och kritiserade varandra och skulle vara perfekta och på det sättet liksom kvävde mycket där vi kanske hade kunnat ha en vital debatt och lite mer liksom vildvuxna olika typer av åsikter kring olika frågor, utan det var så himla så här, man kanske mycket så här, man får bara tycka detta och inte detta, och du sa fel det ordet och då ska du inte vara med, och alltså liksom så att det blev för mycket av det, och jag tror liksom att alla har blivit så trötta på det så att man nästan är lite så här, man liksom håller på att återhämta sig lite inom vänster nästan från det och säga så här,
vad ska vi göra nu när vi inte ska kritisera någon längre för att han säger fel ord eller lyssnar på fel musik eller alltså så, om vi nu ska försöka sluta med det. Liksom hur, hur går vi då framåt? Och där tror jag faktiskt att det är ett jättestort problem att vi lever i ett sånt fruktansvärt det samhälle där allting är styrt av liksom kapitalet och ekonomi. Om vi tittar på populärkultur så här, på 90-talet, nu liksom jag pratar bara för att det var då jag var ung, liksom, att så här, då kunde ju band var inte sellouts. Band sa att de inte var sellouts för att de kunde tjäna pengar på spelningar och så. Nu kan inte band tjäna pengar på spelningar, så de måste göra liksom Volvo-reklam. Och då kan de inte säga fuck Volvo. Liksom, hur vänster de än är, de är ju det. Men de måste ändå göra reklam för imperiet samtidigt som de gör rockmusik. Och det är liksom inte, det är så svårt att liksom, varför får man då sin impuls att störta imperiet liksom så. Jag vet inte, det är jättesvårt. Man skulle såklart aldrig göra det. Alltså om du är beroende av det, då skulle du inte störta. Nej, precis. Men jag menar som ungdom att man kanske inte ens hör någon som säger det. Utan man hör bara folk som hela tiden är så här, det förebilderna man har är så här, någon som är self-made, liksom någon som är entreprenör, någon som har klarat sig, någon som har blivit väldigt rik på att sälja något. Att man har liksom de typen av förebilder, liksom så här, precis, typ en influencer som har blivit jätterik eller en, liksom en artist som blivit jätterik eller något sånt. Att man ser så här, okej, den har gjort reklam för det och det och det och nu har den så här mycket pengar och jag skulle också vilja göra det och så där. Så det är väl mer så man känner då att det är ens förebild. Liksom. Men just den här liksom, antikapitalistiska... liksom vibben, liksom känslan, det är att det är det vi ska göra motstånd mot, eller var finns den grejen och var kan den finnas i kulturen när all kultur är så, det är ju det är svårt liksom. Det är också en skillnad hur mycket tid man spenderar med det. Jag tycker att det är värt att ha koll på där unga spenderar väldigt mycket tid, och det är ju till exempel i liksom tv-spelsdomänen. Men problemet med att den, eller att se den som isolerad, är att den inte är det längre. Till exempel så är världshistoriens största konsert någonsin, det är Ariana Grande i Fortnite. Det är alltså i spelet Fortnite. Den största underhållningsprodukten, punkt, är Roblox. Som är också ett sånt spel som unga spelar. Liksom. Men typ så här, alla nya filmer, typ nästan alla stora kändisar. När Top Gear släppte en ny säsong så liksom siktade de på att göra skins av sina liksom karaktärer. Så de gamla gubbstofilerna i Fortnite. Liksom. Så att det liksom korsar ihop, och skillnaden med det då är att så här, förut om du kunde se en propagandafilm liksom, typ Black Hawk Down eller någon sån här liksom, militär supertöntig film, då spenderar du kanske 2 timmar med den, du kanske tänker lite på den, du ser om den någon gång med dina polare, så här, köp chips och tittar på den på Netflix eller någonting. De här spelen spenderar du 100-tals timmar i, och du har ett community i dem. Du hänger med dina polare varenda dag i de spelen på eftermiddagen och på kvällarna. Du kan utan tvekan bränna av liksom tiotals timmar under en helg bara på samma spel. Men där du då blir bemött av det här på ett helt annat sätt och agerar i det. Så här, en film är du passiv och tittar på. Men när du liksom är din egna lilla Fortnite-karaktär som smyger runt en jättegigant Ariana Grande som liksom sjunger och liksom, då gör du det med dina polare, du interagerar med dig själv. Det blir såklart en del av ditt identitetsbygge. Och det skapar ännu svårare... en större tillit också. Verkligen. Som man har lättare att ta till sig av olika budskap, därför att det är det stället där du hänger. Det är dina kompisar, det är liksom ditt område. Mm. Men sen, och precis, men sen så också själva så här strukturen för liksom hur liksom nätet är, liksom, gör att man kan också få en känsla av att förändring inte är möjlig. Liksom, för att det, alltså, jag får det om jag går in på Twitter och jag typ har haft en tanke och sen går in och läser, så bara känner jag så här, det här kommer aldrig gå. Eller, alltså, för att... det finns så mycket mothugg, det finns så mycket negativitet, det finns så mycket andra, alltså det är liksom, och det är också så här, förändringar sker så snabbt och nyhetscykler sker så snabbt, så säger att vi skulle vilja, alltså jag tänker bara på en sån grej som typ Greta-rörelsen eller någonting sånt, som kanske liksom äldre människor hoppades på lite så här, men nu ska barnen komma och stoppa liksom klimatförändringarna liksom. Och sen så känns det upp vår skit. Ja, men precis, men då liksom undrar man ju så här. Alltså jag bara känner så här, vad är det som gör att inte fler och fler barn så här då kedjar fast utanför Preem liksom och så här. Men det kanske också är för att de nyhetscyklerna är så korta och det händer så fruktansvärt mycket hela tiden och man hinner liksom inte med, och det finns så många motargument och det finns så många så här, så att till slut så liksom, eller en sån sak som Black Lives Matter och sånt, att det liksom blossar upp och så ser man så här en miljard hashtags och sen så ser man så här alla håller med och sen så ser man alla bli emot och sen ser man alla liksom kritisera det, sen ser man alla göra taskiga skämt.
skämt om de här människorna. Sen så ser man alla, alltså det är så här. Och sen så liksom i det så till slut så blir det att det enda man känner är en känsla av att typ världen är osäker. Eller liksom man bara blir, alltså allt accelererar och man fastnar i någonstans. Allt är bara otryggt och jag riktigt, förstår inte riktigt. Så att jag bara liksom, alltså jag vet inte. Men det blir för stort och spretigt och jobbigt att hantera. Ja, precis. Eller att det blir liksom så här, och nästa dag har det redan hänt något nytt. Nästa timme har det redan hänt något nytt. Så typ en långsiktig tanke kring så här att vara ungdomar som tänker igenom vad Sverige skulle behöva i sin klimatpolitik. Vilka företag är de största bovarna? Hur kan vi protestera mot dem? Hur kan vi gå dit varje dag? Hur kan vi... Alltså den typen av politisk organisering är rätt svår. För att det är så himla liksom... Det är någonting med strukturen för hur allting är. Att det sker så fruktansvärt snabbt. Och det finns så jävla många röster. Så att det är väldigt svårt. Man, liksom, man kan nästan bli som apatisk i ett brus. Ja, jag vet inte. Och det där är också intressant. Just den där apatin. Det är det så de gärna vill att du ska tänka i den grejen. Men det här är rätt intressant. Så här, jag och Myra möter en hel del personer som annars inte kommer i kontakt med vänsteråsikter alls. Det handlar om en hel del unga som tittar på livesändningar, som rör sig i gamingvärlden och sånt, som kanske känner att det skaver lite. Så här, de var inte riktigt med på det här liksom, Andrew Tate, Ben Shapiro, manståget. Det var mest där de träffade andra, så här, kanske. Mm. Och de har ingen kontakt med någon. De har liksom aldrig ens tänkt, så här, vad tycker jag är viktigt, typ. Många sådana, just det där med apatiska grejen, de känner själva, så här, ja, men jag känner mig politiskt apatiskt eller liknande, men det här är ju inte ett nytt problem. Så har folk känt väldigt länge. Skillnaden är att förut såg vi på dem som oorganiserade. Förut såg vi på dem som utanför eller inte anslutna till någonting än. Och det fanns ställen där de kunde liksom ansluta sig till identitetsmässigt, så att säga. Liksom den apatin, det är ju bara oorganiserade. Det är att de är utanför, bokstavligen. Liksom. Myra, kan inte du berätta lite om vilka du möter i din nätrörelse? Jag tänker att det finns absolut det du säger, folk som är apolitiska, vilket oftast bara betyder att man kanske inte vill ta ställning eller vågar ta ställning eller inte orkar, mer än att man inte har åsikter, för de allra flesta har åsikter och tankar om hur samhället ska se ut. Och det finns den gruppen. Sen märkte jag också, för att knyta tillbaka till det du sa om liksom hur tråkigt det har varit under liksom hela woke-hysterin på många sätt. Så finns det också personer från vänster som liksom har tappat kontakten med vänstern och som känner att så här, fan, jag vill ju bara kunna ha kul och driva en kamp som passar mig och som jag tycker är konstruktiv, men det känns som att jag blir kvävd i det här, och att det är en väldig befrielse då att hitta vänsterpersoner, för det finns liksom. Men, och det är där internet är en styrka, tänker jag, för att även om vi har haft kanske ett medieklimat som har varit väldigt försiktigt och nervöst och liksom försökt hela tiden anpassa sig efter någon sorts mitten och vara lite trevliga, så finns det ju, du kan hitta vad som helst online. Problemet är väl kanske att det har funnits mer folk som har kritiserat den typen av vänster på den yttre högerkanten än inifrån själva vänstern. Men man träffar sådana, man träffar vänsterpersoner eller folk som kanske har varit skitit i politik i flera år för att de bara känner att jag kan inte göra någonting, och plötsligt så känner de att här är ett anslag som jag kan relatera till. Och det gäller ju även en del av högerpersonerna som kommer in och i början är så här: åh, men vadå, varför hatar ni Sverigedemokraterna, varför vill ni att vi ska ha invandring hela tiden, så här, jättekonstiga påståenden. För de har aldrig någonsin pratat med en person från vänster, utan de har liksom bara tagit in en halmgubbe av vad vänstern är. Och vänstern är någon så här nervös kvinna i kofta som jobbar på en förvaltning och som tycker att vi ska öppna gränser och som inte tycker om när man säger fula ord. Liksom. Alltså det är verkligen deras idé om vad vänstern, och speciellt om man är vänsterkvinna, är. Vi pratar lite om identitet och lite sånt där som hastigast. Och vi har fått jättemycket frågor om könsgapet. Eftersom en till stor del av det här handlar också om könsgapet mellan unga män och flickor och pojkar också. Om man tar det binärt. Det finns såklart fler skillnader i det där också. Men tekniken är en sån grej som påverkar. Jag tycker att man ska ha med sig det. Alltså att, var den här politiseringen sker och var högen rör sig, det är rätt mycket mansdominerade miljöer. Liksom. Alltså Discord, gamingvärlden och så vidare. Det är fortfarande så. Nu ska jag bara läsa så ni får reagera på det här. Då. De identiteter som unga tjejer ser sig som i högst utsträckning, de topp tre, det är feminist, hundmänniska och antirasist i den ordningen.
Och där, det, ja, det är toppen. Det är så jävla grymt. Men och bara jättesnabb grej med det här. Alltså, så här, vem pratade antirasism i valrörelsen? Vem sa tydligt jag är antirasist och gav dem ett ställe att ansluta sig till? Inte jättemånga. Topp tre killar då? Gamer, träningsmänniska och nummer tre, ny för i år, aktiesparnörd. Och det är ju identitet, det här är självidentifierat. Liksom. Det här är det man känner sig tillhöra. 4 och 5 är liksom datanörd och sportfantast, så det är liksom varianter på de sista på killar. Vad tänker du när du hör det där? Alltså jag känner så här lite grann, för det kan också vara en sån grej som jag kan liksom vända mig lite mot hur vänstern har varit liksom mot killar så här, eller mot unga killar, att det blir liksom så här att ja, men typ också när man såg så här, hur män röstade så skriker alla bu för män och du vet så här, liksom, för kvinnor är så bra och män är så dåliga så här, liksom, att det finns en sån liksom grej. Och just det att man rör sig i bubblor, att man liksom är så här i sin egen filterbubbla, kanske inte alls vet, och så vet man att det finns någonting på nätet som är så här, heter Jordan B. Peterson och han är fruktansvärd och sådär. Som hon sa, vem var det? Annika Strandhäll, som sa han ska krypa tillbaka under sin sten. Så här, för att för henne så är han ett perifert extremistfenomen som finns där någonstans. Och så är man så här, nej, han är en del av, alltså, du förstår vad jag menar, mäns vardag på ett sätt som är sjukt. Unga killars vardag, tittar på honom hela tiden. Liksom, varför vet inte du vad han gör, vad han säger? Varför tror du att han är ett så här perifert fenomen? Alltså, varför sitter, alltså, eller så här, jag menar, för hon är intresserad av feminism och jämställdhetsfrågor. Varför tittar inte hon på de videorna och säger, vad fan är det han säger? Vad är det som attraherar? Liksom, så här, för där, jag tycker det är helt solklart vad det är som attraherar. Det är liksom att där finns en positiv framåtrörelse. Där finns det någonting som är, vad är nästa steg? Där är någonting annat än bara så här, inse dina privilegier och håll käften. Alltså för det har ju bara, men alltså förstår du vad jag menar? Liksom så här, men som kille, vad fan ska man göra? Det är så här, jaha, okej, sen vad är nästa steg? Utan men där är det bara så här, ja du kan börja med så här, bara helt praktiska råd. Väldigt basic självhjälpsråd. Alltså vad de har gjort är ju väldigt mycket att appropriera bara en självhjälpsrörelse som innan har varit kvinnodominerad, som kvinnor på med 1000 år. Och nu håller de på att göra manliga goop, typ, som är så här, mäns dietråd och hälsoråd och träning och kläder och sånt. Så de är exakt som liksom hela den här självhjälpssektorn för kvinnor, men de har riktat den till män. Liksom. Och grejen är så här, men jag tror liksom att, fast det är också blandat med fascism, misogyni, liksom så, rasism. Men där tror jag faktiskt att liksom vänstern eller liksom jag menar liksom, jag vet inte om det är vårt fel eller vems fel det är, men det är liksom så här, det är ju någonting där att vi har liksom skärmat av alla de här människorna och inte gett dem någon möjlighet att så här, ja men här finns ett sammanhang där du kan vara med och där du är välkommen och du på ett produktivt sätt kan bidra och där du liksom så här, hur kan du vara en tillgång och utveckla dig själv och också liksom bidra så här, utan det har ju varit mer den här negativa vibben liksom, mot ja, men just sådana här rörelser som kan vita kränkta män, liksom, så fort en vit man säger någonting så är det så här, håll käften för du. Alltså, det är klart, alltså, jag tror faktiskt att det finns det är en dynamik som har, de har inte växt fram av sig själva utan det har varit en växelverkan. Tror jag man får ta på sig där liksom. Man har också gjort för lite själv. Alltså från ja, precis. Så jag tror bara det handlar också om att försöka så här, det har vi pratat om 1000 gånger, men liksom så här, hur man har en inkluderande vision. Nu tror jag att, eller liksom, som vi har pratat om, så är det över rätt mycket den värsta typen av retorik och pik och så. Men jag tror att det har skapat eller varit för det tycker jag liksom, det är ju för fan någonting som vi inom vänstern tar på absolut största allvar. Det är en av våra stora grejer, att kapitalism skapar alienation, det skapar ensamhet, det skapar så här liksom fruktansvärt mycket så här psykisk ohälsa, otrygga anställningar, du är typ en ung kille som inte vet vem du är och vad du ska göra i livet och du har misslyckats i skolan och du har sociala relationer, exakt så här. Och du kanske dessutom har någon form av liksom, liksom vad heter det, neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, vad fan som helst som kan leda till att man kan ha skitsvårt att typ vara social med andra. Ska vi bara så skratta åt det och säga att du är dum i huvudet? Alltså det är inte liksom, det, för mig är inte det liksom, eller det är inte en, det är liksom inte en vänster idé kring det problemet liksom. Men det där var en av sakerna som vi som jag nämnde när jag var i Sverige möts av alla hemska ställen och debatterade jämställdhet för ett par veckor sedan. Fruktansvärt. Ja.
Ja, det var ganska roligt. Ja, du var bra. Ja, det är kul. Nej, men en av grejerna som jag tog upp där, för där utgick man ju från en ny studie då att män, kanske framförallt unga män, man har ju tänkt sig då att det finns någon så här betongröv av äldre män som sitter och är kritiska till jämställdhet, men det visar sig att det är de yngre männen som är mest kritiska till frågan om man tycker att kvinnor ska få mer rättigheter eller mer ökad jämställdhet. Och då kan man ju fråga sig varför det är så. Och jag tittade på den studien, för den frågan ville de ju ställa, och jag tittade på den studien och det var ganska tydligt att det här korrelerade väldigt mycket med om man bodde i områden. För det första ska vi komma ihåg att betongrövsmansrörelsen som kanske inte är så negativt inställd till jämställdhet har oftast liksom redan mjölkat ur sina privilegier, ur det gamla systemet. Man har redan liksom fått ett okej jobb, man har liksom, sitter ganska tryggt. Man kanske har byggt upp sina sociala sammanhang och så här, medan de yngre generationerna inte i samma utsträckning kan det. Vi vet liksom att unga män ligger efter i skolan jämfört med så här unga kvinnor, inte utbildar sig. Och jag tror också att det är sätt de socialiseras på. Skillnaden är hur vi socialiserar män och kvinnor gör att kvinnor är bättre socialiserade för det nya samhället. Som är mer beroende av kommunikation, som är mer beroende av liksom att ha kontakter och nätverka och sådana grejer som inte män har lärt sig i samma utsträckning generellt. Så att man kunde se att det här motståndet mot jämställdhet bland unga män var mycket, mycket vanligare i regioner där det var hög arbetslöshet. Därför att där upplever man kanske och ser i sin vardag att det går bättre för kvinnor. Så att man får liksom aldrig, och speciellt inom vänstern, inte tappa det materiella perspektivet som du pratar om. För det är det som ligger i grund. Det är inte så att alla unga killar magiskt vaknade upp en dag och hatade kvinnor. Utan liksom, det finns ju någonting som ligger i grund för det här. Och som nästan alltid så har det ju med pengar att göra, det med materiella förutsättningar. Det var ju bara att se på liksom de här graferna som de presenterade innan, liksom hur många som är liksom arbetslösa som röstar på SD och sånt. Det är klart att det finns en, så här, en materiell faktor till varför du börjar tycka så här. Och jag menar att Sverige har styrts som det har styrts de senaste 20 åren och ökat klyftorna. Och, alltså, det är klart att så här, det missnöjet och den liksom, alienationen är ju något som är liksom en konsekvens av nyliberal politik eller av högerpolitik. Fördelen med det är ju att det här ska ju vänstern kunna. Alltså gå in och prata materiella förutsättningar. Gå in och prata vem det är som tjänar på det rådande systemet. Det är ju peka ut som fiender. Alltså oftare peka ut fiender. Ja. Ofta, för det är så lätt att hantera. Det blir så mycket lättare att säga det. Vi har ju fiender. Vi har massa bra fiender. Vi har liksom karikatyrskurkar av fiender i många av de här. Liksom. Och framförallt i Svenskt Näringsliv. Liksom. Jag menar, Svenskt Näringsliv och flera av deras medlemmar som är arbetsgivarorganisationer har ju i varenda avtalsrörelse de senaste 5 åren krävt noll lökning, trots att vi har haft olika liksom, inflation. Att då säga till någon så här, de vill sänka din lön, då fattar de precis. Så här, ja, för att alla löneökningar om de är noll när det är inflation är ju lönesänkning egentligen. Liksom. Det är jättelätt. Säg då, de här är fiender, de vill sänka din lön. Är det bra? Så här, liksom, pitcha dem mot det. Och sen så måste det vara kul också. Alltså, den här aktivismen funkar, den drar till sig folk faktiskt. Då. Så här, när det är kul, när man gör roliga grejer tillsammans, nästan oberoende av vad det är. Och det tycker jag mig ska komma lite tillbaka. Jag är glad över att se det. Så varenda gång typ något ungdomsförbund eller något sånt gör något aktivistiskt. Det, liksom, det är som frisk luft. För dem är det väldigt viktigt. Det behöver inte vara jättestort. Det behöver inte vara en mega Fridays for Future-demonstration. Men det tar till sig några som är liksom bygger en identitet med det. Jag blev jätteglad när jag såg Grön Ungdoms den här liksom begravningståget för klimatdepartementet. Jag tyckte det var kul. Det var som The Glory Days av Grön Ungdom. På 90-talet så gjorde Grön Ungdom en jätterolig aktion där de bad pressen att komma till Strömmen utanför riksdagen. De sa så här, kom hit klockan 2. Och det var när Göran Persson sa att han skulle halvera ungdomsarbetslösheten. Och då när pressen kommer dit, så här, då står det 3 dykare där i Strömmen utanför riksdagshuset. De säger, vänta lite. Och så dyker de ner och så säger de, vi ska leta efter den här Göran Persson-planen för sänkt ungdomsarbetslöshet. Så att de dyker ner i forsen. Och där är alltså Carl Schlüter liksom, ledde Grön Ungdom vid tid, så, ett tag sedan. Men de kommer upp, de här 3 dykarna. De är lite så anfodda. Och så säger de, vi hittar inget, han har ingen plan. Och det var hela grejen. Det var det. Det var liksom bara det. Det var kul. Det var roligt liksom. Och det blev en jättegrej bara för att de var liksom aktivistiska och kul och våga liksom. Och fördelen med internet är att det är så jävla lätt att göra det här. Ja. Det här var ju någonting som jag gjorde när jag var kampanjansvarig för Intrasist män. Eftersom vi hade så 200 000 följare som satt överallt i Sverige.
och som gav oss pengar för att göra aktivism. Och då är det ju så här, ja men visst, vi kan göra en jätteliten grej, men vi kan se till att fota det och filma det och lägga upp det på internet så att folk blir inspirerade av det att göra sina egna grejer. Så att det finns hur mycket möjligheter som helst att faktiskt aktivera folk på det sättet. Det blir billigare också, så här, som streaminggrejen. Du har pratat en del om det. Att, så här, att göra sitt eget, göra sånt som inte heller är bundet av att man måste sälja det eller så. Det är också en sån grej som har gjort att många dragit sig till livestreaming på vänsterkant. Det finns inte en enda framgångsrik högerstreamer i Sverige, visste ni det? Alltså en sån livestreamer. Jag tror att det är flera skäl. Dels att många av dem vill vara åsiktssäljare och tjäna pengar. Dels tror jag att de hatar sin egen publik. Mm. Jag tror att många av dem liksom högerdårarna inte vill interagera. Jag tror inte Aron Flam helt ärligt så här, uppskattar sina fans. Liksom, så här, har du sett de här bilderna när han står med sina fans? Ja. Den är helt fantastisk. Ja, men exakt. Han står ju då med ett gäng killar och alla ser ut som att, som att deras mamma har köpt deras kläder på Coop ungefär. Och så har de så här krossa socialismen tröjor och så står Aron Flam där och så här... så. Ja. Jag tror det var inte en frisk fläkt att göra någonting utskjutet från marknaden i alla fall. Mm. Liv, vad skulle du säga? Nej, ingenting. Men jag tror också tyvärr kanske att den här grejen med aktivism, liksom, för det är också en sån grej att det har känts som att aktivism överhuvudtaget har känts väldigt ute. Att det känns väldigt liksom, bara jobbigt med aktivister och aktivism och så här, liksom, apropå vad som är coolt och inte och sådär. Och finns det någon aktivism så är det liksom högeraktivism som har känts här, att det har varit mycket sånt. Men att jag tror också liksom att det kan vara någonting med den här liksom det vi har pratat om, bristen på känsla av att någonting annat finns, någonting annat är möjligt, utan att man har den här känslan av att det är så jävla svårt att föreställa sig att det skulle kunna gå att göra någonting annat, liksom så här sluta med det fria skolvalet eller någonting sånt. Liksom, är det någon som tror att det är politiskt möjligt att göra det? Liksom, är det något parti liksom, som, eller jag menar hur eller liksom, typ slopa friskolesystemet eller privatiseringen av förmedlingen eller liksom, jag rullar tillbaka marknadifieringen av välfärden och sådana saker liksom, att det är som att man på något sätt så här, lite grann. Jag vet inte riktigt varför det är som med klimatet. För jag kan tänka mig också så med klimatfrågan att det blir så här, om man är ung, jag undrar varför, för det är så himla konstigt att de då inte verkar bry sig om klimatet då, när de liksom är unga och ska leva här och så. Men då verkar det, eller jag vet inte om det är någonting sånt med den verkligheten är så jävla fruktansvärd och känns så jävla mörk, så att skulle man liksom se det så, okej, jorden håller på att gå under på grund av liksom klimatförändringar, då det är för jobbigt att gå runt och tänka så, så att man tänker hellre, okej, men nu såg jag ett klipp där det står på TikTok att det inte är så, och liksom, det känns bara lättare, för hur fan ska man annars leva liksom, och tänka att liksom, allt går så käpp rätt åt helvete med planeten liksom. Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tänker också glömt bort vinster. Alltså vi har glömt bort de vinster vi hade. Alltså så känner man ju innan MBL och liksom LAS och sånt där. Så när det beskrevs som demokratisering av liksom, arbetslivet och sånt. Innan det kände man, det kommer inte bli bättre. Det kan inte bli bättre. När vi hade marknadshyror, innan vi hade förhandlingssystemet med hyror, så kände man, vi kommer alltid ha det här. Vi kommer alltid bo 12 personer i en etta. Det är ingen mening med att propagera för den grejen. Men, och det är ju meningen också i liksom, historieskrivning. Vi ska inte komma ihåg de vinster vi har haft. Liksom. Nej. Och speciellt tänker jag då med just med historieskrivningen och att man måste kanske se att förändringar är möjliga för att tro på dem. Och jag tänker att framförallt de yngre generationerna har kanske inte några exempel på att de under sin livstid har sett en radikal samhällsförändring hända. Förutom just kanske Sverigedemokraternas intåg i riksdagen. Mm. Det är liksom den största politiska, kanske, rätta mig om jag har fel, men den största liksom politiska radikala förändringen som har skett under deras livstid. Och om man nu är då en person som inser, vilket är sant, att världen behöver radikal förändring. Vi kommer behöva jättestora förändringar av sättet vi lever på för att vi inte ska brinna upp i atmosfären eller för att vi inte ska hamna i arbetsläger allihopa och sådär. Och man, liksom, man känner den känslan väldigt starkt att fan, vi måste in och ändra allting från grunden. Och vad är den största förändringen som har skett? Vad rör det sig någonstans? Jo, det är liksom i de här ytterhögerkretsarna. Det är de som är revolutionära. Det är de som går in och faktiskt har framgångar politiskt. Ja.
Så är det absolut. Och då kan det vara så här, ja, men vi måste göra någonting som känns radikalt, för det krävs nu. Och det finns liksom inte riktigt hos vänstern, utan vänstern försöker förhålla sig till och så här, ja, men vi måste försöka appellera till mitten hela tiden, och vi måste så här, det håller inte liksom ytterhögen på med överhuvudtaget. De skiter i vad vänstern säger om dem, och det är mycket, mycket mer inspirerande, tyvärr. Man gör inte heller sin egen grej, man gör deras grej fast sämre. Ja. Vi ska ta en fråga. Vi har ju vi har bara 11 minuter kvar, det är helt sjukt. Så här, det finns 90-tals nostalgi i kulturen och i politiken. Typ så, jag såg någon jättehemsk TikTok som var så här, så här throwback till så här, åh, det var så bra när Göran Persson var statsminister. Jag var så, åh nej, vi kan liksom inte romantisera den. Det kändes jättekonstigt. Men i alla fall, så under presentationen av SVT:s Valu så sa man att den här högersvängen bland män då i hur man röstar, det liknar väldigt mycket situationen som man hade precis i början av 90-talet, 90-91-ish. Och att de siade om i sin spåkula då att det faktiskt kan bli så att man till exempel får en liknande våg av rasistiskt våld, eller åtminstone rasistiskt hat. Samtidigt då, för 3 dagar sedan, så släppte Brå en rapport om afrofobiska hatbrott, och en fjärdedel av alla målsägande där är under 18 år. I den vanligaste förekommande hatbrottet då. Så, men man besegrade ju faktiskt 90-talsrasismen. Alltså så här, ja, den ändrade form och de blev slipsrasister och sånt istället. Men hur ska man göra om, så här, om med kaosteori-grejen, det här är på väg. Hur ska man möta det? Vad ska man göra? Ni får behandla den lilla frågan. Den jätteenkla lilla... Ja, när man har 10 minuter kvar. Ja, jättebra. Nej, men jag tänker så här, som någon som växte upp under 90-talet, så minns jag med skräck alla jävla teaterföreställningar jag var tvungen att gå igenom på skoltid av typ 3 sköna killar som hade en fri teatergrupp och skulle komma och göra någonting om rasism. Liksom, hela tiden. Alltså det känns som att vi hade en sån i veckan. Vi hade förmodligen inte det, men det är så jag minns det. Och så här, jag tänker att det är såklart där det börjar. Liksom. Det börjar ju såklart i skolan. Det börjar ju liksom... För att förutom då på TikTok eller i Roblox eller vad det nu kan vara, så är det där unga människor tillbringar sin tid. Det är där de liksom skapar sin identitet. Och därför är det ju jävligt oroande att skolan är så fuckad som den är just nu. Det är det snabba svaret. Ja. Vad säger du, Liv, om du vill attackera den lite? För att stoppa rasismen. Ja, precis. Ja. Jag tror att liksom vänstern måste formulera egna svar på de frågorna som högern liksom tar upp och ha ett annat svar. Liksom, för att deras svar är så bizarra. Liksom. Så att så här, det ska bli som väldigt kul att se de här 4 åren hur de ska så här, stoppa gängkriminaliteten. Liksom, gör verkligen så här, med liksom, genom liksom, de här åtgärderna. Man bara så här, det kommer ju absolut inte att gå. Och liksom, på det sättet, det känns liksom som att de idéerna de har är så här, typ, det är ett gigantiskt problem med integration i Sverige. Det är ett gigantiskt problem att vi har så här, utanförskap som vi har fruktansvärt stora ekonomiska klyftor. Liksom, vi har barn som inte läser svenska. Vi har liksom hela den här, och så här, deras idé är så här, alla ska göra ett prov liksom, om de gör svenska, så ska de bli godkända eller inte. Man bara, men så läser inte barn svenska, utan barn läser svenska genom att vi så här, avskaffar det fria skolvalet så att vi blandar upp, att vi liksom, bryter bostadssegregationen, att man bygger billiga hyresrätter, att man höjer lönerna för arbetare, att man gör säkra anställningar. Det är hur integration går till. Liksom inte genom att så här, det fattar inte jag riktigt varför inte vänstern är så liksom, för att det här är liksom, det här är inte det de gör, det är att absolut inte ta integrationen på allvar, absolut inte ta lag och ordning på allvar. Det här kommer, alltså jag menar så här, att liksom inte ta tag i liksom klassklyftor eller skolor eller så. Liksom. Det är ju klart att det kommer bli en bara eskalering av kriminalitet, självklart. Alltså, hur fan ska man stoppa det liksom på det sättet? Det går bara genom att så här, föra en klassutjämnande politik, att liksom inte ha privat välfärd. Alltså, allt detta är liksom totala självklarheter. Liksom. Men jag menar där att liksom, jag tycker vänstern måste ha de svaren mycket mer så här, intensivt som svar, istället för att bara vara så här, typ...
jag vet inte riktigt, så här, vi zonar ut om vi pratar om integration. Istället för att säga så här, vi är de som är bäst på integration. Vi är de enda som kan göra så att det blir integration. Alltså, för så är det ju. Liksom. Vi ska alltså, inte glömma bort... politik är det enda som kan lösa det. Liksom. Ja. Och vi ska inte glömma bort att högerns partier missgynnas ju av ett jämlikt samhälle. Därför att de lösningar som de går till val på, de lösningar som de säger att de har och så vidare. Om vi skulle lösa kriminaliteten, om vi skulle lösa liksom utanförskapsområdena, då har de tappat hela sin USP som de har kört på. Så att de har inget intresse av att lösa det här egentligen. Och det eller man bara tänker på en sån sak som fängelse. Så här, som jag pratade med en kompis som jobbar på ett sånt boende för barn som är alltså under 18 år som är inspärrade. De har nu då tvångsvård, men enligt nya så ska de istället till fängelse liksom, när de är under 18 år. De är liksom, vad händer med en människa som han beskriver? Liksom, de som är där på grund av brott och de som är där på grund av bara tvångsvård. De har exakt samma barn, de har exakt samma, det är exakt samma familjehistorier som leder fram till att du hamnar på det där hemmet. Och sen så några att du blir tagna för ett brott. Några har gjort exakt lika mycket brott, men de är inte tagna för det brottet utan de är tagna för någonting annat. Men då ska de här, den här hälften av de här fruktansvärt trasiga människorna som växte upp i så här total misär, helt liksom bortglömda av samhället, ska då istället in på kåken när de är under 18 år. Det är så här att spärras in. Liksom. Och hur tänker man att de sen resten av sitt liv ska liksom, kunna bli så här, samhällsmedborgare som bidrar och så? Det är en idé som är totalt sinnessjuk. Och liksom att, men att de har liksom, med populistiska argument kunnat liksom, genomföra det utan att man säger emot, det är helt, så här, det är helt absurt. Man tänker väl inte heller helt att det ska lösa det. Alltså, typ det enda som, eller den största kraften som högern har kvar, det är att få den andra sidan att må dåligt. Eller få de andra grupperna att må dåligt. Så här, att politik bara är att välja rätt lag och att när det går bra i politiken, det är när det går dåligt för de andra. Punkt. Så att de tänker att om jag kan jävla så gör det dåligt för dem, då är det liksom ett resultat, eller man ska säga. Man tänker väl i den biten också. Mm. Det var en grej jag skulle säga, men jag tappade den. Man har allra sista möjligheten att till exempel slänga in en fråga, om man vill det. Fick en fråga här då, men hur skapar man coolhet? Om det nu var frågan. Hur skapar man coolhet? Vad är coolt? Hur får man folk att tycka att saker är coolt? Men lite tror jag liksom det jag pratade om innan, att man själv är mot etablissemanget, för att vi är ju mot etablissemanget, och det blir så här konstigt att stå och bara säga sådana saker som typ en lärare skulle säga. Liksom, nej, men jag menar, förstår du vad jag menar? Det tycker jag känns som en sån grej liksom, att man måste ju liksom visa liksom att man... Eller jag menar att man är man helt enkelt det, för det liksom kan, det kan liksom inte bli coolt att bara så här visa hur duktig man är och hur snäll man är och hur bra man är på att använda rätt ord. Alltså så här, det känns liksom väldigt det här är ju den största lögnen, ja. som framförallt allt högern har försökt plantera, just att konservatism är den nya punken liksom, där det egentligen aldrig har varit det, utan det handlar egentligen om att man från högerhåll har upplevt en sorts socialt stigma mot sig själva. Men egentligen så spelar man ju på alla mäktiga personers och institutioners intressen på ett helt annat sätt. Men för att någon på Twitter cancelade den eller något liknande, så är man plötsligt förtryckt. Då är man emot. Ja, men så här, och det är ju en jättelögn som de har lyckats spela på superbra. Även i Sverige, Sverigedemokraterna har ju liksom spelat på sin offerkofta mest av allt, hela tiden, att de är förtryckta och de har ingen makt, och de kommer förmodligen fortsätta med det kommande åren också. Men det är viktigt att liksom peka ut vilka som faktiskt sitter på makten och gynnas av den. Jag tror att det är viktigt att inte förhandla ner sin egna åsikt i förväg. Jag tror att man har gjort det jättemycket så här, på ett sätt som högern absolut inte har gjort. Att man, så här, innan man ens går in i ett snack, innan man går in, liksom går in i att säga så här tycker jag, då anpassar man det efter någon så här påhittad mottagare som ändå inte vill ha det här mellanmjölkiga. Alltså att man säger så här, jag tycker att det inte borde finnas privatvård, men det kanske finns aktörer som, och jag är beredd att vi kan förhandla och vi kan säkert komma överens om. Alltså någon sån, innan det ens har startat, innan liksom den konflikten, alltså det blir ingen konflikt för att man tycker redan i förväg, man har redan sagt i förväg att man är beredd att släppa allt man tror på. Det blir den där klassiska grejen, så om du inte gillar mina principer så har jag några andra. Det tycker jag man har gjort jättemycket. Men att bara då säga det, att vara väldigt tydlig med så här, jag tycker det här, och om du som så här högerperson tycker det här är lite jobbigt, ja, vad fan ska jag göra åt det? Vad spelar det för roll? Jag kan liksom inte göra någonting i det. Mm.
Vi fick en shoutout här till att Folkets bad var den bästa aktivismen i år. Jag håller med. Ja. Men det var också ett så typiskt exempel på när man hade en fiende. Så det är klart att den här personen som har svartbyggt en helikopterplatta på allmän plats i Danderyd är en fiende. Mm. Jättebra. Det samlade jättemycket folk till det. Liksom. Toppen. Peka ut fiender. Bra. Har ni någon sista tanke som ni vill skicka med om högerns och vänsterns coolhet till det här samlade rummet i Sättasalen? Myra, om man vill titta på din stream, vad gör man det? Man kan hitta mig på Twitch, på Myranosaurus. Finns under samma på Twitter också, om man är på den helvetesajten. Så där kan man hitta mig. Och länkar till allting, typ min Discord-server och alla andra ställen där jag vistas. Jag har precis startat ett TikTok-konto, yeah. Mot bättre vetande. Så jag ska försöka göra lite grejer där också. Jag hatar det redan. Det kommer bli jättebra. Liv, har du något sista som vi säger? Nej, tack för att ni har lyssnat. Då, med de orden så tackar vi så himla jättemycket och kanske träffar er på efterfesten ikväll. Tusen tack! Tack så mycket!